Här står vi under ljuset i Ystad Arena. Vunnit cupguld igår, SM-guld idag. Hej och hå. Ja, vi kan ju börja med cupguldet för Malmö FF. Ja. När de tog det guldet, känner man då själv att vi kommer ta det här av våra parter? Alltså det var ju 32 år sedan cupguldet med Malmö FF igår. Då kände man att historiens vingslag på något sätt, att det kan bli, det finns möjlighet att bli en historisk vecka. Men ja, när Turin stängt in kontringen med på en sekunds övertid, så var det nära ridå idag. Du, vi har sett parkeringsvakter på provision, argare, men aldrig så arg som du var då. Nej, jag kände från bänken ganska omgående att han sköt när signalen gick. Det innebär att bollen, även om han skjuter hårt, så var inte bollen i mål. Och vi får en gratis chans. Vi får lite positiv energi med oss in i förlängningen. Kämpar i motvind, känns det som, i förlängningen. Har chanser att avgöra hela tiden, men lyckas inte riktigt och lyckas ta det till en shootout. Och där är vi iskalla och sätter 5-5. Jag drar en parallell till igår när Astrid Selmani trodde liksom att han skulle gå fram och skjuta straffen. Men tvingas börja om, precis som Skövde idag. De firade segern ordentligt med supportrarna till dem, och sen fick de börja om. Det måste ge dem en mental uppförsbacke, kan man tänka sig. Skitsamma. Vad är dina känslor i kroppen nu? Du har avverkat dina första öl, du har duschat, du har firat, du har pratat med folk, du har rökt cigarr. Jag vet inte allt du ska ha kvar. Ja, det är bara glädje och stolthet på något sätt. Jag vet hur mycket detta betyder för så många, inte minst för mig själv och laget. Men att vi får ge Ystad som stad, fansen, sponsorerna, laget ett SM-guld efter så många år. Det är ju en klubb som ligger mig så varmt om hjärtat. Det är ju bara helt otroligt. Det här smakar seger.